Uppgift nummer 7, lös ekvationen exakt. Ja, det får vi väl göra där. Vi börjar med A. Ta fram en så, bättre penna. Då har vi 2 upphöjt till x är lika med 2 upphöjt till 3. Och det består med 2 upphöjt till 3. Exponential lagarna säger så här. Vi har samma bas, så vi kan addera exponenterna. Så 3 adderar med 3, då har vi 6. 2 upphöjt till x. Så vi adderar dem egentligen. Exponenterna. När man har samma bas, så man struntar i egentligen basen. Och så skriver man, löser man ekvationen där uppe. X är lika med 6. Ni kan kontrollera så 2 upphöjt till 6 är lika med 2 upphöjt till 3. 2 upphöjt till 3. Den är lika. Det är klart redan. Ska vi titta på B. B. Varför kan vi inte ha bättre? Okej då. Det går inte. Så har vi x subtraherar med 1. Och sen x adderar med 1 är lika med 0. När det är redan så här. Faktorisera det där. Så ni kan bara göra så. Dela upp dem. Så har vi x minus 1 är lika med 0. Så om den här är lika med 0. Det spelar ingen roll vad är värde på x här i den här andra faktoren. Och detsamma gäller för den också. Om den här är x, x är därmed 1 är lika med 0. Det spelar ingen roll vad som finns i den. Löser vi den så adderar vi båda led med 1. Så har vi x är lika med 1. Vi kallar den för x av 1. Så tar vi båda led med 1. Och precis. Så har vi x är lika med negativ 1. Vi kan kalla den som x av 2. Tar vi grafenna till C. A upphöjt till A subtraherar med 3. Upphöjt till 2 är lika med 2A plus 9. Här man kan ta ut en ord till båda, men det blir jag tror det går inte att göra det. Men vad ni kan göra är expandera den här. Så har vi, det här är kvadreringsregel, så A upphöjt till 2 minus 2. Det här är minus där emellan, så minus 2 multiplicerar med 3A. Addera med 3 upphöjt till 2. Är lika med 2A plus 9. När man är klart med den så har man samlar man in A upphöjt till 2, förenklar man 6A plus 9 är lika med 2A plus 9. Om vi subtraherar både led med 9 och subtraherar med 2A med 2A där eller 2A där. Jag kan ta bort kanske den här. Så har jag, den här blir A upphöjt till 2. Den här blir negativ 8a. Den här blir 0. Den här blir 0. Den här blir 0. Är lika med 0. Som ni har sett nu, vi har gemensam faktor. Vi har a gånger a där. Första termen så har vi. Och vi har a också sista termen. Så vår gemensam faktor är a. Så vi har a kvar minus 8. Är lika med 0. Det vill säga vid första a, vårt första a är 0. Och den andra är a minus 8 är lika med 0. Och där har vi båda led med 8. Så a sub 2 är lika med 8. Så a sub 1 skriver jag bara här nu så att det blir lättare att se. 8. Tar vi en annan penna. D. 5. Subtraherar med 10 upphöjt till x. Är lika med 10.
Vi, nej, multiplicerar, förlåt. Om vi dividerar båda led med 5 så har vi 10 upphöjt till x är lika med 2. Och sen vi har också, om x är exponent så vi måste använda logaritmen. 10 upphöjt till x är lika med log båda led 2. Om vi tar ner den så har vi x log av 10 är lika med log av 2. Log av 10 är 1. Det har ni lärt redan. Så har vi x är lika med log av 2.